Här börjar monteringen av husvagnsgolvet med de tektolbehandlade underskivorna. Runt om i kanterna ligger det PVC-reglar med luftkanaler, även vid hjulhuskanterna. Alla skikt limmas samman som alla våra sandwichkonstruktioner. Den för golvvärmerören frästa ekopringisoleringen. Fräsningen är individuell för varje modell för bästa värmekomfort. Förstärkningar, förstyrningar sätts på plats där chassi, stödben och annan utrustning ska monteras. Och längsgående träreglar för stabilitet. Golvvärmerören läggs på plats och provtrycks. Värmefördelningsplåtarna individuellt anpassade till varje modell för att sprida värmen och öka komforten. Över detta en träskiva. Och överst en matta.